Hej, här kommer lite tips från mig till dig som har Apple Watch. Och det här fungerar på version 6.1 på 4:an, 5:an. Och ett kul sätt att följa på vad klockan är. Man lägger två fingrar på skärmen. 16.32. Så berättar Siri vad klockan är. Fiffigt. Hallå då, ha det bra så länge.